Hej och varmt välkomna till vår konsert. Vi är Göteborg Brasskvintett och vi som många andra har förlorat ganska många av våra spelningar i vår. Och vi vill därför tacka STIMs promotionsnämnd jättemycket för att vi kan göra den här konserten så att vi kan få spela lite för er idag. Det första stycket vi spelade var en fanfar skrivet av vår vän och trumpetkollega Martin Isaksson. Det skrevs till professorsinstallationen av vår allas favoritpianist Magnus Ricklund 2012 när han blev professor. Fanfaren används idag som Göteborgs brasskvintetts fanfar och spelas på varje professorsinstallation och diplomeringsceremoni på Göteborgs universitet. Vidare så ska vi spela ett stycke som är gjort känd av den norska brasskvintetten The Brass Brothers. Stycket är baserat på den norska folkmusiken där melodiska och harmoniska lösningar skapar en lyrisk och varm atmosfär. Kompositören Jan Magne Førde skrev det här stycket till Nidarosdomen i Trondheim 1997. Just för att Nidarosdomen har en sån fantastisk klang. Så det är extra kul att vi får spela den här i Göteborgs domkyrka. Varmt välkomna och här får ni domen. Thank you.
1994 komponerade den amerikanska kompositören Morten Lauritsen ett stycke som heter O Magnum Mysterium. Det är ett fantastiskt körstycke som efterlignar den klassiska gregorianska körmusiken i sin stil, men med något modernt inflytande. Kompositörens egna tankar lyder som följande. Jag vill att det här stycket skulle resonera omedelbart och djupt in i lyssnarens kärna för att lysa upp genom ljud. Vi ska nu spela O Magnum Mysterium. Thank you.
Ska vi se. STIM är en organisation som ser till att upphovsrättslagen upprätthålls. Det betyder att när vi spelar musik av olika upphovspersoner får dessa personer en liten peng när vi spelar deras musik. STIM har så generöst bidragit med ett filmcrew som sköter kameror, ljud och teknik som gör att denna konserten blir möjlig. Som ni kanske sett finns det också möjlighet att bidra lite extra. Om man typ tittar upp i den hörnen ibland, eller där nere, så finns det telefonnummer som man kan swisha eller vipsa om man råkar vara norrman. Ska vi se. Nu förflyttar vi oss tillbaks till den svenska folkmusiken. Inte tillbaka, vi har inte varit där. Men nu ska vi till den svenska folkmusiken. Efter en gammal melodi sjungen av klockaren, skomakaren och spelmannen Torn-Erik från Ål har kompositören Nils Lindberg skrivit en härlig visa. Texten går som följande. Stilla sköna aftontimme. O, hur skön din ankomst är. Upp på fästet ser jag glimma. Nattens tysta stjärna här. Tyst är mörka skogens susning. Sången tystnat och i den. Blott en källas sakna brusning. Likt en vaggsång tonar än. Här får ni visa efter Torn-Erik. Thank you.
Den svenska vokalensemblen The Real Group fick 1996 en hit med låten Alla talar med varandra från albumet Original. På samma album spelade gruppen även ett stycke som är komponerad av Anders Edenroth som han skrev till sitt eget bröllop. Stycket handlar om hans kärlek till sin blivande fru. Anders Edenroth har givit oss förtroende att arrangera om den här låten så den passar för brasskvintett. Här får ni Ett liv för mig. Det nästa stycket vi ska spela är hämtat från albumet River of Dreams av Billy Joel.
Melodin var först tänkt att presenteras enstämmigt som en gregoriansk sång, men blev senare omarbetat till en vaggvisa till Billy Joels dotter Alexa. Versionen ni får höra här idag är baserad på en version gjord av den brittiska vokalensemblen The King Singers. Här får ni Lullaby, Good Night My Angel. Återigen flyttar vi oss tillbaka till Sverige och sommaren börjar att närma sig för de allra flesta. Här i Göteborg älskar vi havet och var väl bättre att spela en havsinspirerad sommarhit.
1985 skrev Peter Lundblad låten Ta mig till havet nere vid Bunkeflostrand utanför Malmö. Han måste ha längtat väldigt mycket till sommaren för att han skrev den i januari. Det kanske var väldigt kallt då. Låten används väldigt ofta på Allsång på Skansen och andra ställen man har allsång. Så här kommer den. Ta mig till havet. The Yellow Cake Review är originalt komponerat för piano och sång. Brittiska Peter Maxwell Davis komponerade detta stycket 1980 som en del av sommarfestivalen Sankt Magnus Festival som hålls varje år på Orkneyöarna norr om Skottland. The Yellow Cake Review handlar om hotet av att några ville bygga en urangruva som skulle byggas i Stromness på Orkneyöarna. Vilket staden inte tyckte om, så de motsade sig detta och det blev ingen urangruva. Stycket består av 9 kabaré- och recitativstycken samt 2 pianomellanspel. Här får ni det första pianomellanspelet som heter Farewell to Stromness. Thank you.
då börjar vi närma oss slutet av den här konserten. Och då tänkte jag passa på att presentera oss. På trumpet så har vi Jonathan Gustafsson. Va? Kronevik heter han nu, förlåt. Gammal vana. Louise Pollock på trombon. Öystein Krägnäs på tuba. Aurora Säterhaugby på horn. Och på trummor till höger för dig på kameran så har vi Jonathan Tickas. Och jag heter Björn Bjerknes Jakobsen. Här på slutet vill vi återigen få tacka STIMS promotionsnämnd för att vi som har gjort den här konserten möjligt. Vi vill tacka projektledaren Nomi Hedlund på On the Boat Productions som har gjort allt möjligt. Vi vill också tacka våra fantastiska filmcrew, Anders Bergsten, Harald Nilsson och Anders Borg. Och vi vill tacka Göteborgs domkyrka för att vi får hålla konserten i deras fantastiska lokal. Konstpaus. Vi som alla andra följer utvecklingen i världen och vill därför också passa på att rikta ett extra stort tack till sjukvårdspersonalen i Sverige och runt hela världen som jobbar både natt och dag för att hjälpa de som blir drabbade av bland annat corona. Vi vill också säga att vi ser all orättvisa ute i världen och ser att den även finns här i Sverige. Vi tror på jämlikhet och rättvisa och hoppas att vi alla tar vårt ansvar för att uppnå detta. Vi hoppas att alla tar hand om sig själv och andra samt följer de rekommendationer som finns från hälsomyndigheterna. Det sista stycket på vår konsert är skrivet av den amerikanska tonsättaren Michael Kamen. Han är mest känd för sin filmmusik där Band of Brothers, Die Hard och Robin Hood, Prince of Thieves är bland de mest kända. Många av hans verk kopplade till populärmusiken inkluderar orkestermusik till bland annat Pink Floyd, Metallica, Eric Clapton och Bryan Adams. Detta stycket vi nu ska spela är ett beställningsverk till den kanadensiska brasskvintetten Canadian Brass. Det bär tydlig präg av filmmusikinfluenser och är ett utmärkt stycke att avsluta med här i Göteborgs domkyrka. Så fortsätt att tvätta händerna och noggrant och stanna hemma ett litet tag till. Här får ni Quintet av Michael Kamen. Tack för oss! Thank you.